Hörru. Herregud. Det är 2 poliser med sig. Den här ska du ha så de går hem nu. Ska du blåsa det så. Det har säkert 2,8 då. Ska se om man har något internet. Men det blinkar där nere, va? Ja, men jag har ju inte. Det är dum. Vad fan Det var på gång. Sätt ner. Titta, han skjuter. Ja. Till. Ja. Jag vill inte alls sluta med någonting. Ja. Ska jag låna den idag då? Här. Ska jag låna datorn idag då? Ja, då ska jag ha en. Ja, men min dator är bättre än din dator. Det är säkert han. Va? Kursis. Jag kopplar upp en lista. Det här var en fin telefon också. iPhone. Jag tänkte jag köpa den. Ja, det går ut på hela mitt jävla liv. 62. Ja, nej. Här har man sån där. Han har snyggare soffa. Du får fan börja Ja, soffa. röja då. Soffan måste jag köpa. Skaffa dig kvinna. Du, nej men du är trevlig. Vart fan höll fan? Jag såg Jo, nej men Funkar? ja, det är fan. Här är Lars-Erik och jag på julafton. Men däremot är du lite jävla överdriven. Men det är skit över du. Men vad fan har du för hastighet på den där nätet? Fel. Fan vad det går trögt. Säkert. Jag ska datatekniker. Jag såg in jävla mycket problem. Nej, jag har inte problem. Du köpte cigg åt dig. Hur är det? Varför dör det? Ja, det har för dålig fart på oss. Nej. Vi får ta sämre uppläsning. Jag hämtar. Här. Jag hämtar kaffe och mackor. Det är skit, jag får gå och lägga mig. Ja, men jag hämtar. Kaffe finns där. Vad har du för... Ja, vi var på Upplands, Lars-Erik och jag där för julafton. Det är inte en sån här McRae också, för du är en fri, vilken jävla skitfigur. Jag vet inte vad jag har för folk på det där. Man dör helt plötsligt. Ja, det var jävla dålig på. För att... Eller jag som är så dålig. En gammal centrin. Så mycket nej, jag bryr mig mycket. Det måste jag säga. Såna skitjävlar. I
han nöjer då. Nej, men jag bryr mig inte ett jävla skit. Jag var så jävla full. Ja, du var utsatt för polisövergrepp idag. Det är inte kul. Men en vitvinspåse, eller vad är det? Den där jävla ryamatten. Det snöar igen. Och kemfett för 900 spänn. Men det är bara jag som lägger. I believe. Jag sjöng ju inte om någonting om det där jävla helvete som är nu. Ja, det var rätt skojigt. Jag skojigt och du tror att man kan springa runt här i livet och de har skojigt. Det var så jävla negativt. Det finns inte film här. Nej. I'm disappointed. Det var häftiga tapeter. I min värld så är det skitmycket råden, jag tycker. I ljus. Den här lilla ska jag aldrig ha. Fan. Få plats med alla mina grejer i det där jävla rummet. Men jag har ju inte så mycket grejer där då. Nej, men jag. Har det varit hem till? Nej. Det måste vara riktigt, annars annars kan jag inte balansera in. Det som pockar verkligen inte så bra med det. Nej, men det gör det inte. Det skulle vara väldigt lugnt. Det som skulle kunna slå ihjäl mitt jävla sinne, det finns inte. Nu bor jag. Om jag ska på så gör det. Jag ska gå vidare med och följa med. Och polisen sa att det skulle blåsa som stod framme så här. Jag behövde inte blåsa. Nej, det är okej, sa hon som fan. Vad ska du blåsa? Nej, hon skulle ha någon form av promille. Ja, jag sa jag har 2,8. Skit i det, så. Kan du vara snäll och gå hem själv och gå nu på vit nu över gården så är det bra. Jävla synd på det. Hon var lite sån här, vad heter hon, Naomi? Var det 2 för dem till? Ja, moderdotter. Jag kommer ihåg när det kom två kvinnliga knutar som spelade upp skåningen här. Vilken jävla skål. Han som bor på torget. Ja, den där som han var ju alldeles varken ser eller hör. Han var ju alldeles bortslagen. Han sa att de där kvinnliga, de är elakast. Det ska ju vara så. Ja, det ser fan ut. Det är det för fan. Ja, sist jag blev arresterad, då var de 4 snusar under dragna. Det var vad? Ja, du sätter ut det för några faror. Ja, men det är väl okej. Jag menar, de beslagtog mina vapen. Jag fick inga. Ett krockklubb och en krockklubb. Vad kan det? Ingen smörgås fick jag. Vad kan det vara? Ja, jag tackar, ja. Men
måste äta någonting förmodligen. Eller så dör jag. Så dör jag. Men vadå? Vadå drar med maten? Jag stod gräsmattan utanför Sankt Pers som kyrka. satt emot mig, mitt emot mig som är 28 år och ser ut som Naomi Rapapass där bara skitsnygg slut. Jag ska bli där. Nej, det får gå. Man kan råka ut med snuten när de är på dåligt humör. Det är inte kul att ta stryk ännu. Det finns inget roligt att ta stryk. Det är en elakaste jävla kärring. Och den mest. Under 2,5 år. Ointligen. Men det är ju... det är fan... Det är svävar himmel och helvete. Vadå follow one? Utgå blir Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Jag tänkte så också. Hon är 58 och 59 och Will you still feed me? Will you still need me when I'm 64? Det var precis som jag tänkte. Min kork. Nu ska vi vara snälla här. Det enda det slutade i det var polis och grejer. Herra, mitt hem är ert hem. Eller? Ja, men här är helt okej. Dör jag i soffan. Jag satt på vatten och te, nu ska jag fixa te, kaffe och te. Jag ska ha glas. Jag behöver äta. Nej, jag äter Kina-mix. Calzone special. Kina-mix. Jävla ost. Det är jävla gott. Jag ska köpa en till. Ja, det Det är djupfryst. Färdigkokt ris med ärtor och Jag måste paprika. vara tråkigaste stunden. Lite Han säger majs. han borde nämna så att det kommer in. Ja. Ja. Ska vi se vad vi kan. Han äter rolig mat. Det är bara att tina upp och så häller man på sån där kinesisk soja. Sen blir det delikatess. Vet du att ibland är du världens skönaste jävel. Så jävla pizzaberoende som du är. Ja. Va? Nej, pizza äter. Herregud, 2 åter och pizza. Det lever du ditt liv. Jag äter grönsaker. Det är mina 2 bästa kompisar. Ja, men vad skönt att luta sig. Titta, nu stannar fanstigen. Du är inte annan än någon annan. Var det du som var tryckt på Ja, space? nej. Vet du att jag kommer inte kunna visa mig utan på 14. Jag får hjälpa dig. Men vad Nu fan åker har, de, jag betalar och du handlar mat. vad fan har han för hastighet på sin kom hemledning här? Ja. Man inte kan titta på ett vanligt tv-program. Kanske få hyra DVD-filmer. Kan paja så. Ja, men han har ju någon gammal skruttdator som är... What a difference a day makes, säger jag. Ja. And the difference is you. Så säger han så här. Vad länge sedan du var hit, säger han. Hon säger att hon ska aldrig veta upp med mig. Hon ringer polisen. Det ringer polisen. Vad sa du? Och så sitter det 2 kvinnliga poliser. De kan ju inte låta bli. Ska han aldrig mer kalla med dig, Samuel? Va? Vad taskigt. Vad sa du? Hade ni varit ihop i 2 år eller 3? 2,5. Här. Sen november 2007. Fan så ser det ut. Kan inte du? Jag är för fri. Jag erkänner det. Mina förhållanden, de brukar räcka 5 år. Sen så...
Vilka då? Dina? Mina förhållanden. Alltså, nej, jag brukar... Så fort i själva jakten. Nu räcker det inte så länge. Det var ju jag som såg. Ja, men kan vi få ta den nu då? Simona, men det var ju 3:e gången vi var kära i varandra. Ja. Ja. Nej, jag är lite här tvärtom. Nu tar vi ett uppehåll på... Ja, du tolkar av allting som finns. Nej, nej. Om man torkar under där, det suger bara upp vinet underifrån, så då blir det mindre i. Jo, vi sa det. Nu tar vi ett uppehåll på 25 år igen, så... Grattis, Vad heter det? Jag tycker om själva jakten. Ju längre jakten pågår, det tycker jag om. Men sen så fort jag fått köra in kuken där, sen ledsnar jag och då är det slut. Polisövergrepp har man varit utsatt för. Då tar det slut. Utsatt för i princip allt. Själva jakten är spännande. Men så fort jakten är klar och man kör in kuken, sen ledsnar jag ganska snabbt. Gör det där? Ja, min mamma lär. Nej, jag körde in kuken. Vi hade ett skumbad uppe i det här jävla badet. Hon hade sagt att är du beredd att vänta för mig om jag var ihop med en annan man? Så gick vi upp hit och så badade vi i det här jävla skumbad. Vi hade det faktiskt jävligt bra sex. Och det har vi haft hela vägen. Men vi har till och med knallat sönder sängen som vi sover på. Mitt krav. Pelle, ta och köp en ny dator. För 3000 får du en som fungerar. Nej, får jag en kanon. Där kan du ge till... 3,5 får jag. Nettonlätt. 100 gigabyte intern. Ja visst, då får du en... Bildskärm. Jag vill inte ha någon jävla dator. Om det är skönt att spruta på själva bildskärmen. Jag har inte tittat på det. Om du inte ens kan Jag har titta aldrig på... kollat på det på Om du när... inte ens kan titta på YouTube så är det... Jag har 4 porrtidningar som ligger i den där lådan i sängen. Det räcker för mig att ranka. Det är tragiskt. Ja. Ja, men det är ju tragiskt. Men... Det finns ingen som Jag har en gammal... Det kan väl du tycka? Ingen som är mer expert på porr än mig. Jag har en gammal Playboy med Anna Nikola. Låt dig vidare. Nej, men så har en kompis här borta. Han säger att jag kan koppla upp det. Han kan fixa allting. Allting kommer av världens superljud. Receivers, ny dator, 1000 spänn. Men någon andra säger, vad fan ska jag göra? Nej, men jag lever inte i någon datoriserad värld på det viset. Nej, vad fan ska jag göra det? Ja, men det är dags att slänga ut den där tvn. Ja, det är väl som ha sådär. Nej, det är bättre 3000 med... Eriganten, spring till Eriganten. Ja, du har ju plats att hänga upp en sån där stor apparat. Vad ska jag med det? Jag är ingen jävla teknikbygg. Jo, nej, det är bara vad det gäller knull och kvinnor. Det fan vill jag impa på. Tror att man har en kompis här nere. Tror att man får större kuk om man har 52 ton. Nej, man får ju inte det. Det blir bara larvigt. Han tittar aldrig på TV. Om man går ut en kväll och har kameran med sig som jag hade på julafton, då kan det ju vara roligt att kunna titta på det också. Absolut. Ja. Ja. Och? Ja. Jo, men det följer ju... Nej. Om man är så full så man inte kommer ihåg vad som hände. Nej, men jag kan är det vara uppväxt kul. och jag levde ju på den tiden, yes. Resten skiter jag i princip. Ja, då tyckte man det var skitkul med en dubbelåtta, fast det var så dyrt så inte helvete. Så inte var det med ljud. Ja, ska vi se. Använder ni socker? Ja, jag tar vad som helst. Nej, men så är det ju. Nej, men jag lirar inte på det planet liksom. Jo, men Facebook, folk och de håller på Facebook och ska
patetiskt. Ja, men jag vill få Jag göra fastnade ju på Facebook här i jul. Jag håller på att ragga på Facebook. Och igår så jag fick kontakt med en bibliotekarie på Göteborgs universitet. Jävla trevligt. Jävla skitkorv. Det började med att jag ville ha lite schackvänner runt hela jordklotet. Ditt socker. Fan, fanns det några seriösa schackspelare där på Facebook? Men bland de här kulturarbetarna finns det en massa galningar som håller på Facebook och gör roliga saker. Och sen så kan jag hålla under. Ja, nu har jag för många vänner. Jag ska göra som Jesus. Jag ska bara ha 12 lärjungar. Nu tror jag Jag berättar någonting. Inte bara så vet om. Jag var ung, jag var skitblyg tills jag var 17, 18. Fort jag såg en tjej i min klass, så gick jag en annan gata. Kom hon på mig så här, hej Lars-Erik, vart jag pingrad igen. Ja, men jag säger som jag sa som jag blir så rosa. Nej, jag säger jag är inte så på mat och familj så kan man ju riktigt säga någon en jävla rosa. Men fan, vad är snö? Eller blåser det bara från taket? Nej, det rasar från taket. Hörru? Alls med Ja, jag tittar på meteorologiska där på... Ja, det kommer 10 centimeter. Men slav den där jävla gubben som är där. Ja, bra skiten där. Slav Ja, men sen kommer ju Lars-Erik här, vet du. Nej, Ja, det gör jag. Nej, bra skiten. jävla gott det här. Alltså det där, jag spelar in. Kan du göra en sån här till? Jag satt in någonting. Nej, jag kör på den där, men det var ju så jävla trött. Vilken då? Den här kom hem. Den där. Visst är det en som där kom hem? Eller? Svarta. Ja. Men han har ingen Jävla uppkoppling. låt jag hatar. Han bättre knälla live. Nej, jag vet inte om det är datorn här. Men sitta och röka framför en sån där jävla skräll. Han måste ha mycket större, annars tänder man inte. Tips från coaching. Hemligheten, vet du vad det är? Köpa stor hushållsröd, stor invändig. Smörja in ordentligt med vaselin. Sen är det Skitgott det här. Sen är det skönt att runka. Smörja en kuk med vaselin. Kör den hushållsröd. Vad hör du? Man polar till mig att ta om man har plastfolie. Ja. Ja, men det var säkert skit som man tar runt i Mycket skönare med vaselin och hushållsröd. Nej, jag tror det är datorn som inte vill. Ja. Vad fan är det? kan få en fara för. Nej, han har Jag kan inte gå här. Han har väl en massa virus. Karlsson, han har ju bara virus på sin dator. Nej, men jag säger nål på det här jävla virusskiten. Nål, jag gör bakgrund och så här. Jag skiter i det. Jag bryr mig inte. Du sa ju för 2 veckor sedan att du ska gå in på Facebook och att du skulle tömma e-postlådan. Den är så smockfull så det går inte att skriva e-post. In this life we need to be together again without all of this shit. This fucking jävla Facebook and Google. Everyone is so concerned. Why do we have to live our lives
Nej, det är datorn. In all these times. Jag skrev ihop bägge de här hårddiskarna. Jag tog bägge bort hårddiskarna. Ska det vara bort? Ska det vara stängt? Jag satt i dem. Ja. Men de här, det är 2 stycken. För den här långa med jag tycker dit. Och sen den här korta med 4. Varför måste jag finnas här på den här jävla jorden då? Jag har också tänkt många gånger. Mm. Men om det nu är så här att jag kommer att vara inne i 10 dagar, lovar att om jag skriver en sån här jävla lista och lämnar pengar till dig och handla på ICA av mig. Min bästa tjej kom. Men jag har inte tänkt gå ut och se ut så här. Jag vet inte om man lägger flest på ögonen. Vi träffade aldrig. Oj, tänk om man hade träffat henne. Då hade du blivit kär hela livet. Min bästa tjejkompis. Hon dog för 5 år sedan. Vilken... Vet att jag känner den där jävla dumma. Nej. Säkert. Måste undersöka ögonen här. Gå till en riktigt stark ögonläkare. Ta med dig henne så här. Jag är kär i henne. Ja, det är jag. Då säger han så här till dig. Kom ska jag prata med dig. Jag spolar den där nere i reningsverket. Du behöver jag kan slå upp hennes jävla blogg. Du kan läsa den om det är en smart innan. Ja, Karlsson, jag går ner och hämtar pilsner. Jag tycker om kvinnor som kan formulera sig. Har du låst din egen också? Här är med sin vatten eller inte dricka vet du. 2,8. Har du utsatt för polis och grejer? Det ser du. Ja, det ser du. Men Har vi någonting här? även om hon var skitsöt och förstod det. Hon sa, ska du blåsa? Så stod hon upp. Så på, ja, jag har 2,8 säger jag. Så på ner. Nej men sluta! Ja, titta. Han har blå ögon. Du är dum i huvudet. Kan du bara sänka den här så att du får rakt i ögonen.